God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det fredag 22 januari och klockan är nu just 07:56. Så det är väldigt mycket jag behöver far nu direkt typ till skolan. Jag börjar 8:15 så Men ja, jag har då första lektionen musik och sen samhällslära 5 och matte. Men ja, nu har jag helt enkelt sminkat mig. Man ser typ inte den här. Eller som här, eftersom att ljuset kommer så här så ser jag helt blek ut här. Men ja, det här är då dagens outfit. Så jag har först bara en vit hoppari som jag lagar under behån lite så att den blir lite kortare. Så den är inte som så här. Ja, den går från Shein. Sen så har jag en sån här skjorta från H&M. Och sen så har jag ett par sån här läderbyxor från Mango. Och sen bara strumpor. Och så ska jag ha på mig mina de här svarta bootsen. Men yes. Efter skolan idag så ska jag ut och äta med mamma och pappa lunch. Och sen så ska jag vara med Moa. Så vi ska ut och gå. Så ja. Ni får helt enkelt hänga med på dagen. God morgon, Link. Oj. Gud, mitt hår ser grönt ut här. Oh my god. Men yes, jag är då här i ett rum och spelar elgitarr typ. Och så ska jag spela typ trummor också. För att öva. Alltså det här är skitsvårt. Det är som, jag brukar alltid när jag hade eller spelar akustisk gitarr. Satt jag alltid så här och kunde se. Men nu kan man typ inte se nå. Ja, det låter ganska shit nu. Alltså jag har inte spelat gitarr på typ 3 år. Och igår så övade jag. Gud, jag fick sjukt i fingrarna liksom. Men ja, jag ska nu öva och försöka få det att gå. Jag har liksom så små fingrar. Så ta såna stora grepp går typ inte. Men ja, Ellen borde också kom just. Det är liksom trummor här, piano, gitarrer. Det är som ett tyst rum här. Och där liksom ser alla är vi. Yes. Nej, fan. Hallå? Fan, klockar det? Oh my god, ja. Yeah. Men jag var inte helt säker på att det var du. Nej, men det gick ju inte. Man måste ju testa upp en själv då. Oj, den här ska jag ta bort. Det är sånt som Justin Bieber. Nej. 1, 2, 3, 4. Det var en sån som aldrig bara trumma låter bra. Men nu vill jag prova min. Alltså man måste ha inne i huvudet så man vet hur det ska låta i alla fall. Men det är sjukt att jag klarar här. Det är ju skitbra. Jag måste svara på den där låten. Jag kommer inte alls ihåg hur det gick. Jaha. Nej, den hette Love Me Again. Dun dun. Ja, tar igen. Ja. Nåja, det var ju bra. Jag ska bara dubbelt snabbare än ni. Ja. Dun, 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 dun. Oh, ja, till den här. Den går ju lite, lite slow motion. Ja, jag går ju inte färdigt. Oj, jag fick nästan bra just. Nej, men det är bara typ godkänt. Så efter ett tag så släpper det nog.
Jag höll på med piano igår. Jag kan här det G-skiten. Så det funkar. Med båda händerna. Nåja. Wow. Jag har ju ändå. Va? Men jag har ju ändå någon piano jag ska. Men jag vet inte. Det står som inte ut för jag ska. Jag ska komma ihåg det. Okej, okay, jag ska börja på gitarr. Ja, är det på? Nej. Ja, men man hör ju inte. Men det är så lång tid. Och jag vågar ju inte koppla eller till någon random. För jag tänkte. Så blir det typ någon koppling sönder. Kan du ta den här då? Den är ju lång. Ska du? Jag provar. Jag exploderar här. Så den bara upp. Vi saver! Men kanske, man måste kanske lägga på den här. Ja, kanske det. Men jag vet inte hur man gör. Det finns ju ingen av- och på-knapp här. Men finns det, vad är det skruv? Ja, men det här är ju typ någon volym. Det är inte. Okej, så där, nu har jag matte, eller klockan är 11.44 och vi har just mat, men jag ska inte äta nu eftersom att, alltså jag ska ju fara och äta med mamma och pappa nu klockan 1, så när min timme slutar, så att fast, alltså det är riktigt god mat idag, så det är så typical. Alltid när jag inte ska äta eller inte i skolan så är det riktigt god. Det är som såhär nudlar och alltså det är typ kinesisk mat, eller? Alltså det är som kyckling, wok, kanske. Jag har ingen aning. Men yes, jag ska typ sitta och se typ YouTube eller något sånt där. Alltså det här är så irriterande. Okej, så där, nu är klockan typ 1. Oj gud. Nej, okej, jag borde ha lämnat upp det. Ja, nu är mitt hår kaos. Men ja, klockan är i alla fall 1. Jag har slutat. Och nu är jag helt enkelt på väg och ska äta mat. Och alltså det är verkligen skitfint väder. Alltså jag älskar verkligen snön. Alltså det har ju varit typ minus 20-30 grader. Men nu är det typ kanske minus 7, minus 10, runt det. Så nu så är vi här. Pappa. Jag äter och det är riktigt mycket god här. Miso-soup är så gott. Ja, och så massa annat sushi. Vad heter det? Kinesisk mat. Nej, men vad kallas det här? Kallas det kinesisk mat? Nej. Ja, asiatisk mat. Jag kom inte på när jag och bara rullar där och så det. Så gött. Okej, så där, nu har jag då varit och ätit. Det var riktigt nice, men jag orkar typ ändå inte äta så mycket. Men alltså det är så jobbigt nu när man är ute och går. Alltså det blev ganska stressigt och mamma ska ha bilen. Så vi gick jättefort. Men alltså det är så jobbigt nu. Jag vet inte, alltså man får ju typ snuva när man går ut. Eller det är så näsan börjar in. Och det är skitjobbigt. Och sen speciellt om man har munskydd och kan inte röra någonting. Men yes, nu är jag här vid vattnet. Ni ser här. Här en gång så här fint. Här vattnar jag. Alltså jag vet inte riktigt var exakt vi ska vara. Men alltså klockan är typ runt halv. Så hon borde nog bry komma snart. Men jag har lagat på mig vinterbyxor. Men alltså det är skitsmå. Alltså jag testar inte dem innan nu. Men alltså jag får dem knappt över liksom. Här. Inte fast i typ. Eller ja, jag får fast i, men det är riktigt spännande. Alltså jag vill verkligen hitta ett par. Oh, nej. Jag ska lägga på mössa. Men jag hade så varmt innan så jag kunde inte göra det då. Hon ska också ta med sin hund så det kommer bli riktigt mysigt. Och så jag träffar Moa på skitlänge. Så det är jättekul. Hoppas man bara inte får kallt. Alltså jag har det här. Och det är inte så jättevarma. Så att ja, men jag har stickat sockor i det. Så jag hoppas att jag inte får. Eller att jag fryser jättemycket. Men ja. Vi ser nu. Men hon kanske skickar nu. Okej, jag filmar så här då. Men ta upp här, du klipper bort den här. Nej, jag hade inte. Jag filmar inte. Ah, filmar du nu? Ja, nu filmar jag först. Ja.
Vill du inte vara med? Jag kan ta på Maja. Ja. Woo! Kom. Det är för konstigt. Okej, så hörni, nu är det jättelänge sedan sist. Det var då vi var ute och gå. Klockan är 20.05 nu just. Men i och för sig så var vi ute och gick ganska länge. Liksom, vi gick ändå typ kanske en och en halv timme. Någon sån där. Men det var jätteskönt att gå ut och gå. Och alltså, vi fick inte alls kallt. Men det var jättekul att vara med Moa igen. Alltså det är alltid så nice också varje gång jag träffar henne. Fastän det var en gång vi inte hade träffat varandra på typ ett år. Så det är liksom ändå samma sak varje gång man träffar henne. Alltså det är som om vi skulle ha träffats liksom i förrgår. Nej, men alltså vi talar som vanligt bara. Det är shit nice. Ja, så det var riktigt nice ändå att vi var ute och gick. För hon måste ju ändå som gå ut och gå med hunden, Maja. Så det var ju som two in one. Vi får ju om det någon gång. Men nu ser ni att jag har lagat lite grejer. Men ja, just det. Efter jag kom hem så kollade jag YouTube i soffan. Och det är ganska risky business. För jag somnar alltid i soffan. Alltså jag gjorde det igår och i förrgår. Men det var ändå skönt. Men jag typ orkar inte göra någonting nu idag. Alltså mer. Alltså, jag skulle egentligen ha hunnit i stan idag också och köpa någon mat. För jag skulle göra någon sån här nudelgrej med sån där epoki mushrooms kanske det heter. Någon sån där ska jag testa i helgen. Men jag vet, eller alltså. Alltid när jag ska testa någonting så går det riktigt shit. Så att jag vet inte riktigt hur det kommer gå. Men jag tänker att jag kan fara imorgon istället. Men jag har tänkt att jag skulle ha bara liksom gått och sov nu och liksom fortsatt den här vloggen imorgon. Men sen så kom jag på att jag ska vlogga en helt ny vlogg typ imorgon eller i helgen nu. Så ja. Men jag såg nog att jag ju ändå talar ganska mycket i den här videon. Typ, så den borde nog ändå bli ganska lång. Men ja, nu ser ni i alla fall jalga apelsin. Alltså jag har fått sån craving för apelsin. Alltså mamma var liksom och köpt typ 2 kilo. Alltså 2 stora påsar. Men alltså jag äter apelsin typ varje kväll. Alltså det är så gott och det är som så uppfriskande. Och sådär. Och liksom när apelsinerna var slut och jag liksom gick typ 3-4 dagar utan apelsin. Alltså man känner sig som så ofräsch. Nej men alltså jag älskar verkligen frukt och sallad och sådär. Så att jag är så taggad på dieten. Och de händerna var riktigt, riktigt goda och saftiga. Alltså de är som inte som så här börjar bli gamla att de smakar lite så konstigt. Utan det är... Men sen så ska jag också käka en sån här. För att jag blev jättesugen på en sån här. Och alltså alltid när jag har nappa så mår jag typ illa. Eller alltså man blir som så här illamående inifrån. Alltså man känner sig riktigt nasty. Så det var kanske därför jag ville äta en sallad och massa apelsin och sådär. Jag är typ inte sugen på popcorn nu. Märker jag när jag har de här andra sakerna. Det här ska bli riktigt nice. Men jag ska typ bara chilla här och kanske kolla typ Netflix eller något sånt där. Ja, jag kanske redigerar någonting. Jag har ju ändå helg nu så att ja. Men imorgon så vill jag ändå vakna ganska tidigt för jag har mycket att göra. Eller inte mycket att göra utan det är mycket jag vill hinna göra. Och det brukar alltid ta längre än vad jag
tänker så att jag gissar att det kommer bli stressigt i slutändan. Det är så inte så jättefint då, men vad gör nu det? Men nu ska jag helt enkelt käka det här. Jag tror jag kommer ta bort sminken nu också. Men jag kan som inte chilla och smink på. Alltså jag känner mig som så... nej. Så det är som så skönt att få kunna ha liksom ansikte mot kudden och... utan att tänka på att det ska komma smink. Okej, men vi syns sen. Ja, jag håller då på till redigera nu. Klockan är 0... Man ser kanske inte. Hallå? 22:26. Och jag har haft en liten gäst här. Som har suttit på bordet. Han vill ha lite uppmärksamhet. He's so cute. You're so cute. Jag är rädd att han ska attackera min hand. Där! Ja, nu håller jag på till, eller jag har hållit på till att redigera nu. Men, det här blir jättedåligt. Nej, det här var ju fult. Sådär. No, oj, shit, den där blev... Ja, du lägger på din. Ja, det var smart. Okej. Okay. Ja, men jag är då här med brorsorna. Här har vi en som snarkar skit högt. Här har vi en annan. Varför kommer inte någon lila på den där? Tjena lila? Ja. Nåja, Men det är bara nå chillat här. Jag kollar lite YouTube. Nu är klockan så mycket som 00:25. Och ja, ni kanske ser här på mina ögon att nu börjar jag bli jättetrött. Och jag har lite så här mini huvudvärk så att... men jag har som redigerat klart det här nu nästan. Alltså, jag redigerar nu till ända när jag satt här och talade. Så det är så... Det är inte mycket kvar alls. Men ja, jag hoppas ändå att ni har gillat att följa med på den här dagen. Det hände ändå ganska mycket idag. Men det var jättekul att få vara till exempel med Moa idag. Men ja, så jag hoppas verkligen att ni har gillat att få hänga med på min dag. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!